Jag fick ett uppdrag att göra en ny tapetkollektion, men sen hade de inget definitivt tema, utan det fick jag komma på själv. Så jag har alltid haft väldigt fria briefs när Borås Tapeter har gett mig ett nytt uppdrag. Utmaningen var ju verkligen att skapa någonting nytt, med en känsla där mitt maner finns kvar. Väldigt tidigt i processen så kom ordet Wonderland till mig. Wonderland liksom satte tonen i hela kollektionen, att det skulle vara som en sagofylld, fri värld. Det är alltså när jag börjar skissa på en ny tema så jobbar jag väldigt mycket med ord. Men det största arbetet händer i datorn. Och det är liksom mitt verktyg, det är där jag jobbar. När man är nöjd med motiven så börjar det här stora jobbet att ta fram själva mönstervärlden, alltså bygga upp mönsterbilderna. Och det är ju en väldigt lång process, men också väldigt kul. Limtrycket ger en kvalitet till mina bilder som jag själv liksom inte kan få till, varken med min hand eller liksom via min dator, utan det är det här liksom magisk karaktär till tapeten. Det är ju fantastiskt att få åka till Borås. Förstå att denna fabrik liksom finns i Sverige. Och i Borås Tapet är fantastisk personal. Både i provtryck och färg och sättning och deras designavdelning. Det blir aldrig som jag tänkt mig, men det behöver inte betyda någonting negativt. Det man förknippar Hanna Wärning med är väl mycket färg, form, glada motiv, mycket mönster helt enkelt. Jag känner att jag har åstadkommit någonting annat än vad vi gjort förut. Men fortfarande liksom i mitt glada maner liksom med ganska dominanta motiv. Men vi har också lagt med en hel del motiv som är kanske för den som inte vill ha den här vräkigaste. Den här kollektionen är tänkt för de som verkligen gillar mönster.